Rogote hunde någonting står det i sköldebrevet. Och Rogote, det har jag kollat upp att det ska vara raggig då alltså. Ja. Det ser man att de har liksom som en liten lejonman och så arga och skjuter skjuter rygg. Det var det äldsta. Då gör vi något fräckt och förflyttar oss till yngsta som vi har. Men så kom jag på alldeles nyss att det är faktiskt lögn. Vi fick in ett sköldebrev precis innan på semester för markisen Lagergren som jag inte plockade fram nu. Främst beroende på att det var inte mycket att se. Det var ett litet, en papperslapp så här på enkelt papper där då Lagergren upphöjs utav påven i markisvärdighet, alltså Sveriges enda markis. Lagergren står i ointroducerade adels kalender. Mm. Men det här är då vårt yngsta som är från, vad är det nu, 1885, va? För friherre Dixon, den sista friherren, som är ett utmärkt skick och ligger i en originalkartong och allting. Med fantastiskt blått sammet. Han var ju miljonär också, så han har ju råd att lägga ner lite pengar på grosshandlare Dixon på sköldebrevet. Vi Oscar med Guds nåde, Sveriges, Norges, Götes och Vendes konung. Så han betalt sina avgifter. Men här finns en liten specialitet i det hela. Och det står, jag kommer inte ihåg formuleringen exakt, att, och sen så vapenskölden så som han, vapensköld förlänas så som han senare ska lämna in hur det ska se ut. Utan den är då utfärdad något senare på ett papper bara. Det är samma sak med hans, han var ju först adlad och sen blev han fri här under sin levnadstid. Och här finns det några kommentarer skrivna då, om det är monarken som har invänt eller statsheraldiken eller riksheraldiken som har anmärkt att det är några proportioner som är fel, den där lagerkransen är lite för gles och sånt där och så vidare. Så själva vapenmärket saknas alltså i sköldebrevet, den ligger på det här lösa pappret bredvid. Det är någon liten avgiftsstämpel eller någonting där nedanför. Och sen fantastisk dosa som är också värd att visa upp. Nu ska man vara försiktig när man öppnar de här rackarna, i synnerhet när man har handskar på sig, för då brukar det, kan det gå åt pipan ibland. Jag vet inte om jag vågar. Jo då. Där. Det är förgyllt på insidan också, och stora riksvapnet i relief och så vidare. Jättefint. Och den här pråligheten ser man egentligen bara på sent 1800-tal. För vi har en del utländska sköldebrev i våra samlingar. Jag tog bara fram svenska nu. Vi har någon preussisk och någon rysk också. De är jättefina. Där har man plöjt ner, saftat på rejält för att visa vad det är för saker. Här kan man vara försiktig för att det pudret som ligger på sigillet ibland är lite löst och ibland börjar de förmultna lite grann de här. Så att om man nyser nu så kanske kommer ett stort moln. Så jag lägger gärna på det här locket så fort som möjligt. Men här har det då legat orört i princip i alla år och är från 1885. 1800 och på det 85. Men det här är ju väldigt modern stil. Jag hörde en historia om någon som hade varit hemma hos Sven Edin som berättade det här själv då, att Sven Edin bodde ju på Normälarstrand i någon stor lägenhet med massor med böcker och elände och sånt där. Så fick han frågan, men ditt sköldebrev, vad har du det då? Ja, det har jag någonstans här och så vidare. Då var han inne i någon skrubb och grävde och så drog han så här, blom, trillade ner från någon hylla och trillade ner. Så, ja, här är jag, det har jag aldrig tittat på och så vidare. Jaha. Men det ska finnas på Etnografiska museet i Stockholm. Jaha. Så, det. Jag kan låta det ligga öppet här om någon vill titta lite mer på. Här har jag, nu ska jag flytta den här. Här är en fin sak som vi fick in. Ner i montrarna. Vi gör det här vettigt på något sätt. Den här är så rostig så där. Ska vi försiktig om. Det här är en ovanlig sak. Det här är en specialdesignad låda för sköldebrev. Och här ska ju då dosan sticka upp. Nu ligger sköldebrevet utställt i montern där nere. Det är för ett en adelborg. Står först i adelskalendern för tillfället. Men det som är speciellt med den här är att den adelborg som adlades, han sparade på varenda handling. Varför det här är extra, extra värdefullt. För varenda kvittens, på alla saker han betalat, på den här, på
på permen, på dosan, på snörmakeriet, på utförandet av vapenritningen där i, på textningen, alla avgifter i samband med introduktion, i samband med adlande och till och med väldigt ovanligt kvittot på vapenplåten och vem som har utfört detta, till vilken kostnad och så vidare. Bara på det här är ytterst värdefullt, men det är så nyligen inkommet så att jag inte hunnit gå igenom alla papper i det. Men det finns här i och det har legat på en vind alltså, hur länge som helst. Det luktar vind och källar om det. Men det har klarat sig hyggligt i alla fall. Sen kan ni titta på det adelborgska vapenskölden då, nere i stenhallen när det kom in, så finns det ju 6 sköldebrev utställda. Att, den har ju en böjd vit bjälke någonting över ett blått fält. Och det här är då, när man läser sköldebrevet noga, att det är en 1/12 utav djurkretsen. Jaha, vadå djurkretsen? Det är zodiaken alltså. Det är 1/12 utav en cirkel med mars månads vapen, alltså jungfruns vapen, där NP står det. Med romerska bokstäver, NP. Och det är tecknet för jungfrun. Han var född i mars månad. Det är enda förklaring jag hittat alltså. Eller också var väldigt astrologiskt intresserad. Men det är sköldebrevet som låg i den här. Ja, den är på utställningen. Ja, den finns nere i monten där för att vi ville ställa ut alla nyförvärv inför adelsmötet. Brak. Lägger vi den försiktigt åt sidan. Så kan vi gå över, precis innan jag åkte så fick vi in det här sköldebrevet. Då var det ett syskonpar som ringde och sa, ja, pappa har just döpt. Vi är uppe i lägenheten och röjer. Och vi har hittat en sak som vi tror att ni vill ha. Och egentligen kanske de gjorde fel, för det skulle vara dödsboinventering och sånt där. Men jag visst, kom hit med det bara. De bara satte sig i bilen och åkte hit. Det är alltså friherre från Rosen. Jag har inte hunnit titta. Det här är första gången jag tittar på det, förutom i samband med när jag tog emot det. Vad blir det här då? Vi är Gustav. Sveriges, måste vara Gustav den tredje då. Där är friherrliga vapnet från Rosen. Där har vi ett sånt här exempel på någon som inte har lagt till en massa kvadreringar och lullull, utan har sina 2 hjälmar och sköldhållare. Postament. Röd piedestal. Ja, en gyllene grip och en gyllene lejon. Ja. Ska se när det var ifrån. 72. 1700 och på det 72. Gustav. Just det är precis efter han har tagit makten igen då. Just det, ja. Han var behjälplig i samband med revolutionen. Särskilt. Och så är den rätt nu. Här ser man då att vaxet sticker upp. Och pudret har lättat lite grann på de här lejonen. Så att om jag nu skulle vara dum och stå och gnugga här så skulle jag få ett blankpolerat lejon. Så helst ska man inte nysa eller ta på de här sakerna. Och det där har legat då hemma hos deras pappa i byrålådan. De kommer ihåg att de hade fick titta på det ibland då, när de var små. Legat i byrålådan hela tiden, så dog pappa och så var de där och kom hit med det på en gång som tur var. Och deponerade, inte donerade. Det är väldigt fint. Och det är fantastiska färger och allting när man tittar på det. Mycket bra skick. Sen har vi det andra. Jag vill gärna lägga på de här locken bara så att vi inte kan låta det ligga uppslaget om ni vill springa upp och ta kort. Sen kan vi vandra runt bordet så. Här har vi, jag har mest 1700-tals brev. Här tog jag fram ett från 1600. 54, va? 1654. Carolus? Nej, det kan inte stämma. 74. Står det väl? Det är ätten Karlström. Från 1674 måste det vara. Med en liten näcken Karl under ström alltså. Näcken som sitter och håller i tanken. Och det här är ett av dem. På grund av att vi fick in sköldebrevet så ritade vi om vapenskölden till adelskalendern, för att vi hade fel färger på den här gubben och han höll ankaret annorlunda. Vi hade ritat till adelskalendern att han hade gröna hovar och sånt där som stack upp på den här bäckahästen.
Jag vet inte varför de har kommit dit. Någon har ritat till dem på någonting annat. Men så tittar vi på sköldebrevet då att jaha, nej, men han är helt i guld. Annars hade vi honom hudfärgad och med gröna hovar. Och ingen vet var det där kommer ifrån. Sen hade vi en spännande sak här. Ska jag försöka flytta mig här. Vi fick in också, ibland kommer de här, de kommer i vågor de här sköldebreven. Så ute i monten där nere finns friherre hummerhjälm utställd. Men det här är adlig ätten hummerhjälm. Så. Då har vi en liten hummer. Som vi då ska titta lite närmare på hur den är utförd. För hur många fötter har den egentligen? Hur många ben har den? Jag vet inte hur många har en hummer. Det är någon från västkusten här som kan berätta för mig. Mm. Det roliga är att jämprydnaden är en hjälm. Utan galler. Och sen den här damaskeringen då med lite vågor in i det här blåa fältet också. Som gör att det ser ut som att den simmar i lite vatten. Också Carolus, men det var väl också sen 1600. Torde var det. Jag måste väl kolla. Valentina har ni inte gjort? Nej. Ja. Så den här ätten, hummerhjälm. Här har vi ett sånt där undantag. Den har varit introducerad men är utesluten. Så som varande upphöjd i högre värdighet. För han blev adlad och fick ett introduktionsnummer, kanske en plåt också. Men sen blev han friherre. Och det var ju bara han och familjen. Så det fanns inte en annan gren. Så då dog adliga ätten ut samtidigt som han blev friherre. Så den har haft ett nummer som sen har strukits och sen återvänds av en annan ätt. Och det där får man vara försiktig med. För det kanske är då egentligen ätten nummer 986. Men det är en annan som har 986 nu för tiden. Men det finns ändå med älgenstjärna och allting komplett. Jag vill helst. Den brukar lösa sig själv. Ja. Sen har vi ett exempel på andra saker. Här är en deposition utav en originalskiss. Det är ett en ankarsvärd. Ser alla, ja. Och det är då approberat Stockholm den 4 november 1772 av Gustav. Och det är alltså då det förslag som när riksheraldiken och personen som skulle adlas diskuterat fram, godkänt med blasonering faktiskt. För adlätten 1288 ankarsvärd. Vapenbeskrivning. Och då undertecknat utav Daniel Tilas. Och approberat utav monarken. Depositioner i regel alltså, eller? Ja, till ska vi säga 60-70% i depositioner utav det som kommer in nu för tiden, men i vissa undantag då så blir det donationer. Men vill de ha det till deposition alltså den som? Ja, jag vill ju helst att det doneras. Jag menar det. Ja. För att sen blir det ett arv någon gång i tiden och så blir det bråk. Ja. Vi har till exempel sköldebrevet för ätten Swedenborg som har åkt in och ut, jag vet inte hur många gånger. Deponerat uttaget utav sonen, deponerat igen när de blev gammal, så uttaget utav sonen igen. Och dansat runt. Och sen till slut så gick jag igenom alla protokoll i alla år för att se hur det är egentligen. Och sen hittade jag som tur var en notering om att nu var det donerat utav någon. Och då hade man missförstått sig ändå utlånat igen då. Och sen, som tur var så hade han återdeponerat det så ville de ha tillbaka det här. För Swedenborg kanske så att säga internationellt sett är ett av de mest värdefulla sköldebreven förutom Linné som är svensk då, som skulle vara attraktivt på Kristis eller något sånt där. Mm. Här har vi vapenritning för adligheten gjort av Ornäs också Gustav III 1773. Och då, det är en fascinerande sak för då har man ju tänkt att ätten ska heta Liljenhjort egentligen. Men då har Gustav III troligtvis själv strykit förslaget Liljenhjort och sagt att de ska äta hjort av Ornäs. Så ibland la sig regenten i synnerhet Gustav III. Som sin, det är alltid han som. Det är också Daniel Tilas. Vad hade han för position, Tilas? Riksheraldik. Han har ju sån här riksmätare också. Va? Riksmätare? Ut landsgränser och sånt där, det är väl han. Ja, bra fråga. Mellan Sverige och Norge till exempel. Jaha. Det är säkert samma. Där.
Och sen har vi några små prylar kvar på andra sidan. Vi tittar lite snabbt. Vi lyfter upp lilla Håkan Karlsson här. Här kommer jag inte ihåg vad jag tog fram. Det är Anders Björkman som adlas. Och blir dalfält, ja. Och varför jag tog den, det var för att det är lite spännande undantag. Att man tittar då att den här vapenritningen är inklistrad. På en tryckt förelaga. Ja, någon, det tog det vara det. Men jag har försökt att hitta det här i någon vapenbok, det här kopparsticket. Att det är urklippt ur någon vapenbok. För färgerna är ifyllda då i kopparsticket. Och han är adlad ut i... han blir dalfält. Och han är adlad på Kungliga palatset i Stockholm. Alltså Wrangelska. Över på Riddarholmen 1719. Undertecknad ut... utav Ulrika Eleonora, men det är alltså då Karl den 12 som har adlat honom. Ulrika Eleonora fick bekräfta väldigt många adelskap och utdela i synnerhet väldigt många adelskap 1719. Jag har hittat flera stycken som adlades samma dag, som stod i en kö i trappen och erhöll de här adelskapen. Men det där är intressant, att det var i kristider och allting, och det här var nog en nödlösning helt enkelt 1719, att få in vapenskölden. Det intressanta är att det står faktiskt tvenne stjärnor av samma metall, tredje nederst och femte blått gyllene stjärna emellan tvenne. Alltså det står att det ska vara två kul, men det är tre. Så frågan är vad som gäller där, är det blasoneringen eller vapenritningen? Det står att det ska vara två kulor i övre fältet. Tvenne stjärnor på inre marken. Fältet är blått med tvenne. Sen så står vi om den stjärnan där nere då. Mm. Nej. Tvenne. Där är stjärnor och där är tvenne kulor. Tvenne kulor. En annan som är rolig att titta på, det är Peringskölds eget sköldebrev. Här saknas pärmen. Men vi har ändå kvar att det är ett hål här. Så här har bandet löpt igenom och sen genom dosan. Och den här är ju speciell. För att Peringsköld var ju riksantikvarie, får man väl säga. Och åkte runt och dokumentera runstenar bland annat. Så han tog en fantastisk vapensköld, och färgen i den här är helt otroligt. Och den är så välbevarad så den får ni inte nysa på. Med den här draken och runskrift och en helt annan sköldform. Var är Henrik någonstans? Där, du får hitta till när det är time out. Och du, ja, det är att folk ska hinna gå och äta, ja, före klockan ett. Enligt eget tycke och smak. Helt enkelt, så att den som känner sig hungrig och... Klockan ett är ju långt ut. Och här är adeläten Voldemat, som då, vad hette han från början? Hindrich Julius Voldemat, han hette Voldemat från början. Och adlades ut i Timurtas utav... Nej, Lund. Nej. Ja, då tog jag fel. Jag skulle ta han som var adlad i Timurtas. Men här är också Karl den 12 bekräftad utav Ulrika Eleonora. Det var väl Iserhjelm då som var adlad i Timurtas, eller Riben. För här kom en herre Riben nämligen. Huvudmannen Riben själv. Och kom då med sköldebrevet för adligheten Riben och för Voldemat och för Iserhjelm. Och donerade gladeligen de här tre sköldebreven. Och Iserhjelm och Voldemat har då, de är utdöda men har varit ingifta i familjen Riben. Så han har haft alla de här tre hemma. Och så kom han och bara gav dem till oss ändå. Det var då Iserhjelm eller Voldemat som adlade ute i Timurtas. Där kan vi slå upp den fina. Jag är hyggligt klar här. Ni kanske, det finns handskar. Ni får bläddra i.